Hej allesammans, det är jag igen. Nu har jag mina grejer. Och vi ska gå till en restaurang. Och då ska jag filma, kanske om jag får. Nu så sitter vi i bilen. Nej, vi ser det. Ja. Det är ju jättemycket så jag såg Jocke och Jonna. Faktiskt, det var resigt. Ja. Så. Nu är jag, nu är filma. Det är ju ostbågar. Ostbågar. Vill du äta? Om 1,5 kilometer, ta den tredje avfarten i rondellen och fortsätt på inre ringvägen mot Göteborg. Ja, vi har en chans. Vi har såhär. Den, jag ska, den här vågar jag ska känna. Tre, jag ska blåna. Nu ska jag äta.